Tjena och välkomna tillbaka. Nu är jag återigen ute på praktik. Och den här gången är jag inte på LFC ute, jag är på Kenty. Linköping Kenty. Som ni hör så blåser ganska mycket. Och i och med att det är snö här nere på backen så är det ganska kallt. Så jag ska hålla mig kort. Jag kommer hålla till i det här röda huset där borta. Det stora röda huset. Ni som kanske har kollat på barnprogrammet, Nalla har ett stort blått hus. Samuel har ett stort rött hus. Kommer se om det blir lite träningar, eventuellt inte, på grund av att planen är djupfryst alltså. Det är konstgräsplan, som ni vet, lite vanligt gräs utan fake gräs. Fake grease, som man kan säga på engelska. Om man nu kan engelska, vilket jag inte kan. Så. I och med att jag hänger med Patrik, som är min handledare. Och ja, ni som känner honom, ni känner honom och vet vem det är. Ni som inte känner honom så är det en man som har väldigt många bollar i luften hela tiden kan man säga. Och vi ska tillsammans nu försöka ta oss ner från det här berget eller kullen. Vad man nu säger. Och det kan vara lite farligare än vad man kan tro. Ja, där var de skorna. Där var de strumporna också kan man säga. Och nu ska vi se om vi kan ta oss ner. Titta här, det går bra, det går bra. Oj, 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 oj! Ja, gick bra. Nästa hinder, snövallarna. Som ni ser, snövallarna. Ganska lätt. Om man känner till de rätta ställena, liksom. Men nu kanske ni undrar, vad sjutton gör du ute på en fotbollsplan som är helt öde? Ja, jag tänkte ju, nu när det är vinter, eller ja, höst. Eller kall höst, vinterhöst, blöst kanske det. Nu när det är blöst så tänkte jag att det kan vara lite kul att se något grönt för en gångs skull. Nu är det så att jag tycker om grönt väldigt, väldigt mycket. Men jag befinner mig nu på plan här och mina uppgifter, där är han ja. Min mentor är för tillfället hemma och tar hand om sina barn, så har en, ja, vad ska man säga, vikariementor kan man säga. Och jag ska försöka springa kapp honom snart. Men mina uppgifter har varit väldigt, väldigt, eller är fortfarande, väldigt, väldigt, vad ska man säga, det är väldigt många olika saker. Små saker, stora saker. Jag har bland annat pumpat bollar. Ni kan se ett klipp på det här nu. Inte så kul va, men det är ett uppgift man måste göra som anställd här i Kenty. Jag är inte anställd utan jag bara praktiserar som ni vet. En annan uppgift jag har haft är att sätta upp flaggor eller vimplar, de här små vimpelflaggorna man får när man spelar match mot olika lag. De har jag satt upp i taket. Det var Patrik idé. Han har ju väldigt många konstiga idéer. Vissa mer knäppa än andra. Då försöker jag komma förbi traktorn här. Det är den här traktorn som har gjort jobbet och tagit bort snön. Vad har jag mer gjort? Jag har plockat, jag har städat, jag har hämtat post. Vad har jag inte gjort liksom? Så, där är han. Nu måste jag avsluta här. Jag får en ny uppgift. Ses snart. Så, då har jag fikan över och vi ska tillbaka till förrådet. Vi ska se om det finns några fler bollar att pumpa eller om vi ska gå upp på vinden igen. Det finns massa medaljer och övriga saker. Absolut. Vad heter du? Escape Play.
Hej kungen. Shout out till SG-play. This guy's ass. Vad heter du så? SG-play. SG-play. Ja, shout out till han. Play. Säg till mig, de här är mina stora bröder. Alex, säg Alex Anas. Alex Anas. Ja, och Milton. Och Milton. Ja, och här är Anas. Anas, Milton. Milton. Två guys. Ja. Toppen bröder. Och Alex, där sitter jag. Kungo. Tack, tack. Ja, allt kan ju hända. Och nu ber jag väldigt mycket om ursäkt för det här. Jag har fått en spricka i telefonen och det gör så ljuset blir lite där just nu. Det gör så att ljuset blir lite konstigt nu försvann det. Ja, där är igen. Ja. Nu var det så att jag gick fel här. Det är lätt hänt här i Kenteland. Allting är rött och alla dörrar är svarta. Allt är likadant. Vi ska till andra sidan vägen. Och jag ber om ursäkt för det där alltså. Det är inte meningen alltså. Men... ja... det var en inspelning. Jag gjorde det för er. Telefonen gick sönder och vi får helt enkelt vänta tills antingen ska få en riktig vloggkamera som många vill. Men jag vill inte det för Samsung. Ingen sponsring för Samsung, men Samsung har så extremt bra kamera egentligen. Sådär, nu är vi inne i herrarnas och damernas omklädningsrum. Här har vi damernas omklädningsrum. Vi kan gå in och kolla lite. Just nu finns inga tröjor, men det är rätt snyggt här. Alltså, de har ju så här bås med hela tre krokar. Oj, nu fastnar den i pingisbordet här. De har en pingisbord också. Där har ni pingisbordet. Där har ni en snygg stor klocka. Tydligt visar vad tiden är. Väldigt, väldigt viktigt i dessa tider. Det var kul va? Ja, vi går vidare. Som ni ser på väggarna har de väldigt många vimplar. Det här är alltså vimplar. Och det är liknande vimplar. En del kanske lite mer kvadratiska här borta av dem alltså. Här har vi lite mer kvadratiska, rektangulära, så att säga, vimplar då. Den vanligaste är ju den här triangelformade vimpeln. Inte vinkeln, utan vimpeln. Om det låter så är det lite vaktmästarrummet här. Tvättstugan. Slash vaktmästarrum. Här har de alltså tre tvättmaskiner och två tvättmaskiner och en torktumlare och någonting mitt emellan kan man säga. Men vi ska inte in hit utan vi ska vidare. Vi ska bort. Vi måste gå igenom. Ah. Går fel igen. Vad är till förråd eller slash kontor? Vi får gå igen. Nähä. Men hur kan ni då? Nu är det lite. Just den här delen av byggnaden är inte så himla bekant med. Men det kanske kan vara nästa. Då går vi nästa dörr här då. Låst den va? Ja. Vi går in, ber om nyckeln, sitter tillbaka. Då är vi. Exakt som jag trodde så gick jag faktiskt inte fel första gången. Utan jag gick rätt. Och här har vi alltså bollförrådet. Vi har bakom kameran massa västar i olika färger. Kolla, vi har orange, vi har blå, vi har röd, vi har grön, vi har blå, vi har röd, vi har röd, gul, grön, blå och det här. Ja just det, ni såg inte alla färger här nere också. Västar. I alla dess former. Här har vi några bollar jag pumpat förut. Från den här videon som ni fick se. Vi går vidare. Här har vi lite förråd. Vi har en dörr här. Ops. Branddörr. Vi har olika förråd och här kör de med galler. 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 Fandor. Fandor. Galler. Galler. Hjälp. Släpp ut mig! Släpp ut mig! Aj, aj, aj. Galler. It's a galler. It's a not galleria, but it's galler. Vi har en massa bollar, vi har bollar och jag skulle just pumpa bollarna. Så vi går in längst bort till det bortersta förrådet och tittar här vad man kan bygga. Ja, det är precis som på fångarna på fortet där. Nummer 3, cell 3. Vi går in, eller hur? Vi går in.
Ditt uppgift är att samla in så många opumpade bollar, hitta dem och pumpa dem och lämna snabbt tillbaka dem innan tiden går ut. Misslyckas du, då blir du fångad istället. Trean, check. Noll pumpar, opumpade bollar. Alla bollar är pumpade. Det gäller att pumpa rätt liksom. Pump, pump, pump. Inte bara pumpa, pumpa. Man måste pumpa rätt. Pumpa rätt alltså. Pumpa rätt. Kolla där. En sån här flaska hade jag en gång. Ingen siffra på dem, men... En dag så bara försvann den. Efter en träning på Football for You. Ingen reklam för dem heller, men... Det var en tragedi alltså. Det var första gången en av mina saker hade blivit stulen. Okej. Okay. Ghostbusters! Ja. Jag får kolla upp det där på filmen sen. För det där... Lite spökvibbar får man ju. Det var allt från mig, Sven-Åke här från bollförrådet. Tack så mycket för att ni kikade in lite. Ha det gött liksom, så sticker jag. Adios. Losers. La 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 la. It's a world of life. Från filmen Elvira kommer nu den nya uppföljaren. Samuel in the box. With me. Samuel Garvendale in the box. Help me out. Help me out. Da, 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 da. Nej men allvarligt, det blir inte roligare än så här. Så... Tack så mycket för att ni hängde med idag. Ja, vad har vi mer gjort? Vi har fikat, vi har gjort en undersökning. Ja, vi har åkt omkring väldigt många ställen. Vi har åkt till Linköping Arena, vi har åkt till Idrottens hus under Linköping Arena. Vi har... Nycklarna får man inte glömma. Vi har... Vad har vi mer gjort? Jag har gjort... Just det. Jag har ringt massa klubbar. Till pojkar 08. Till... Pojkar 0, vad blir de? 6. 06 till 08. Pojkar och flickor i alla klubbar i Linköping, Motala, Mantorp, utanför Linköping, norr om. Åtvidaberg, Rimforsa. Och rajat upp lite lag till en kommande cup som kallas Hattrick Cup. Samarbete mellan Kente, Julsbro och Hattrick. Kommer spelas den, vad blir det här då? Jag borde kunna. 15 april. Eller den 13 till 15 april. Beroende på vilken ålder du är i. Och den kommer spelas på här utanför på Fredriksbergs IP.
vi trygghet, vi slåss för vårt lag. I glädje och sorg sparkar vi boll. Gemenskap och kärlek, vi här för oss skoj. Vi dribblar, vi skjuter i 90 minuter. Vi njuter på fler, vi spär här på boll. Tack så mycket för att ni följde med idag. Hoppas det har varit underhållande. Ni har fått se nya platser, nya miljöer liksom. Glöm inte att dela och prenumerera. Och berätta för alla att Eskiplay är platsen för alla. Det var nog allt jag hade att säga. Ha det bäst. Adios a todos. Nu har jag satt ihop ett bord. Det här är en rolig praktik.